Det här är en hel del observationer under att ha jobbat med identitetsfederationer, säg 3-4 år. Väldigt många av de här federationerna är ju PowerPoint-bilder och pappersprodukter. Därför är jag så glad att Stefan faktiskt visade saker och ting på riktigt. Hur kommer det här att fungera? För det är för mycket teoretiska diskussioner. Därför känns det bra att samla så mycket erfarenhet i det här rummet. Jag hoppas att den diskussion vi ska ha framgent blir mer åt det mer pragmatiska hållet. De flesta har nog börjat sin resa i en ganska begränsad värld. Det vill säga vi har en identitetsleverantör, vi har en e-tjänst som ska kommunicera tillsammans. Och det är inte det här så svårt. Det är egentligen relativt enkelt. Smidigt gränsyta mot den här e-tjänsteleverantören. Vi behöver inte fundera på det här med anvisning som vi var inne på. Vi lever i en ganska trygg värld och jag tror att de allra flesta började sin resa här. Fokus kanske blev på innehållet i biljetten. Hur ska vi namnge våra attribut? Ska vi kalla det biljett? Ska vi kalla det intyg? Ska vi kalla det assertion? Jag menar, vi har inte ens bestämt oss för det om vi ska vara riktigt ärliga. I utredningen använder vi uttrycket intyg för det passar väl ganska bra om man förs med lite juridisk svenska. Men jag tror att jag till dagligdags fortsätter att säga biljett för det var så jag lärde mig till en början. Men om man tänker vidare här så kan man ju konstatera att det kommer inte bli så mycket till en identitetsfederation. Har vi bara en enda IDP så federerar vi kanske inte så där väldigt mycket identiteter. Det är inte speciellt svårt att haka på fler tjänster, men det kanske inte där utmaningen finns. De här e-tjänsterna, de kanske ganska fort också har vant sig vid att det finns bara en IDP i en identitetsfederation. Så därför kan jag bli lite orolig när man startar ett projekt idag och man pratar i singular. Man pratar en IDP. Tror ni att vi kommer ha en värld med en IDP? Jag tror inte det. Och hur ska man lösa utbytet av nycklar? Ska alla utbyta nycklar med varandra? Det tror jag nog inte heller på. Jag kan se vissa sammanhang där det kanske kommer att vara aktuellt, men jag tror inte att det kommer att vara där vi ser att det skalar. Och vad händer med den här stackars e-tjänsten som är ganska van vid att en icke-inloggad användare den skickar man alltid till den där IDP:n? Hoppsan, nu fanns det flera IDP:er. Hur hanterar man det här? Och pratar man anvisningstjänst, och jag skulle nästan vilja säga att anvisningstjänst innan Stefan visade anvisningstjänsten så kanske det känns obehagligt. Men vad är en federation för någonting? Ja, en federation är ett regelverk och det är metadata. Det kanske är provokativt att säga att det är så. Och det är därför vi ska diskutera de här frågorna. Är det en federation? Men i min enkla värld så är en federation ramar och metadata. Och metadata det är informationen om ingående komponenterna i federationen. Det vill säga de IDP:er, SP:er som finns i federationen så att de slipper utbyta nycklar med varandra. Det är för mig en federation. Det vill säga ganska långt ifrån den här bilden. Och till den här bilden några är på väg in i. Medan det är den där bilden som vi kanske ser när vi pratar federationer. Och det är ett stort gap däremellan. Det här tror jag är den svåraste frågan. Och jag tror att det är den här som ägnar mest energi hos framförallt de som vill upp på en nivå 3. För det är på något sätt det där vi tror att vi kan landa när vi pratar stark autentisering. Vi har ju varit oerhört teknikorienterade. Tittar man på Datainspektionens olika tillsynsärenden så pratar man stark autentisering. Vi pratar ganska mycket teknik. Men det som är skönt med en tillitsnivå är att vi pratar inte bara teknik. Vi pratar också de mjuka värdena. Sen är frågan om vems linjal är det man ska ta fram när man ska mäta det här med tillitsnivån. Det är också en fråga som jag tycker man behöver diskutera. Och jag blir lite orolig när e-legitimationsnämnden säger att man bromsar upp arbetet med regelverket. För det ni sitter och väntar på är ett regelverk. Och vad gör ni istället då? Jo, då tar ni något av de här regelverken och börjar översätta. Och sen ska vi harmonisera det här. Skulle man spira upp det arbetet lite grann så kanske det här regelverket skulle kunna vara det regelverket vi arbetar mot. Vad vet jag? Och pratar man tillitsnivåer så vad har debatten handlat om?
hårda och mjuka certifikat. Det är ingen som har diskuterat hur man får handlingen. En minst lika viktig fråga som jag tycker skulle ägnas lika mycket energi åt. Och när vi pratar om att jo, men vi borde kanske ha tillitsnivå 4 för vi gillar inte mjuka certifikat, så kanske man inte vet om att ska vi använda tillitsnivå 4 så ska vi också använda nycklarna vi har på det här plastkortet till att skaka igång den här TLS-krypteringen. Då tror jag de flesta får gå hem och göra om sina lösningar. Det var inte det vi tänkte. Vi ville säga nej till mjuka certifikat kanske. Och då kan det vara en diskussion som vi ska ha. Vi säger nej till mjuka certifikat om vi tycker det känns obehagligt. Medan jag går igång på de här mjuka värdena. Hur fick ni er handling? Om det råkar vara ett smart card som ni fick nere på Sergels torg. So what? Och det här med anvisningar har också varit en diskussionsfråga. Därför tycker jag så himla bra att Stefan visade det. För när man bygger federationer så vill man fortsätta starta sin resa hos e-tjänstleverantören. Så blir det rätt naturligt att vi måste ha någon form av anvisning. Många gånger så tänker man det här som en central funktion. Jag tycker det var bra att man visar att det kan likväl ligga som en lokal funktion. Och är det här ett problem? Vi har 200 rader data som ska presenteras på ett för användare begripligt sätt. Jag tror att vi har haft större utmaningar. Eller ska vi göra så här istället? Vi börjar resan hos IDPN. Jag går till IDPN och sen så skriver jag till vilken e-tjänsteleverantör jag ska. Det vill säga vi vänder på hur vi kanske är vana att göra. Är det här rätt eller fel? Eller finns det ingen rätt eller fel? Vi kanske ska göra både och. Det kan för mig också vara en diskussionspunkt. Kanske är det så att det skulle gå att sy in det här på ett snyggt sätt. Men vad händer då med e-tjänsteleverantörens förmåga att kunna berätta det att jag skulle faktiskt vilja ha de här attributen eller jag kravställer den här tillitsnivån. Kommer det att fungera? Kommer det bli användarvänligt? En till fråga. Och har vi rätt förmågor? Om vi nu tänkte att vi började resan med att kunna göra en single sign-on med två parter. Och konstatera att det kanske inte var en identitetsfederation. Kan det kanske vara så att de komponenter som vi stoppar in i den här lösningen bara kan göra en single sign-on och ingenting annat? Man kan inte utbyta metadata. Man kan inte kommunicera tillitsnivå. Ja, men då kanske det finns förmågor som vi saknar. Och nu börjar det bli ganska tydligt att testbänden kommer att vila på e-government 2-profilen. Och ni som utvecklar produkter, då är det det ni ska sträva emot. Nu vet jag inte om det har varit så tydligt än från e-legitimationsnämnden att det är e-government 2 som det kommer att vara. Och det skulle också vara ganska bra att få ett ställningstagande för att flera av er behöver lång tid på att anpassa era produkter till det här. Så att, vad är rätt? Och förmågan att kunna umgås i flera federationer. Ja, det kanske inte heller har varit självklart, men jag tror man ska utgå ifrån att bygga någonting som ska fungera så att jag kan vara med i flera federationer. Även om vi kan korsbefrukta federationer så tror inte jag att vi kommer att se det i första taget. Speciellt inte om vi ska upp på LOA 3. Och jag tänkte sluta den här korta presentationen med så här tänkbara innovationer. Vad ser vi mer? Vad saknar vi för någonting? Det har ju varit en väldig debatt huruvida man ska kunna lita på olika PKI:er eller inte. Och det tycker jag det är bra att det uppdagas, för förstår vi ånyo att det är de mjuka värdena som gör skillnad. Här skulle man kunna tänka sig en innovation där vi blandar lite byggstenar som vi har i vår lilla verktygslåda. Vi bygger vår federation och på något säkert sätt så vill vi signera det här metadatat med nycklar som inte kan hamna i orätta händer. Skulle de hamna i orätta händer vore det bra om vi hade en funktion där vi kunde kontrollera huruvida de här nycklarna hamnat i orätta händer. Och vi håller ju på att vidareutveckla DNS-SEC så att vi kan stoppa in ytterligare information. Man skulle kunna lägga en hash av den publika nyckeln som vi använder för att verifiera metadatat. Bara för att se att är det rätt publika nyckel? Verifiera den i DNS-en? Här, det stämde inte. Bra, då vet vi att någonting har hänt här. Funktioner som jag tror att man måste se i de här federationerna framgent. Så det var kort och gott mina egna reflektioner, både från den här dagen men också från den, jag höll på att säga verkliga världen, men den verkliga världen har verkligen varit idag. Men det man ser ute.